Okej, hej och välkommen tillbaka. Nu ska vi fortsätta tala. Vi ska träna på att tala till nationella provet, till kurs C. Om ni inte tittade på min förra video och min förrförra video så kan ni titta på den först här på min kanal. Titta här, den heter SFI Tala kurs C del 1. Jag pratar om frågor, talafrågor. Och Tala kurs C del 2 berättar jag om svaren. Och nu ska jag fortsätta med svaren för det finns många frågor. Okej, så vi fortsätter nu med tala. Vi ska titta på vad jag har skrivit om min favoritaffär. Så först ska vi titta på frågan och sen ska vi titta på svaret. Nu tittar vi på frågan. Så frågan är: berätta om din favoritaffär. Vad betyder favorit? Det betyder min bästa affär. På arabiska, el mahall al-mufawwal. Så vi måste berätta om alla de här frågorna här. Var är affären? Hur ofta går jag till affären? Varför är den bra? Vad köper jag? Var det billigt eller dyrt? Hur ser affären ut? Är den stor? Är den liten? Går du dit ensam? Jag ska svara nu. Och här kan jag berätta till exempel om min favoritaffär nu. Eller min favoritaffär flera år sedan. Så det är okej att berätta i presens eller preteritum. Inga problem. Men vi ska titta, nu ska jag berätta i presens om min favoritaffär. Så den här videon den heter Tala kurs C del 3. Favoritaffär. Min favoritaffär är klädaffären H&M. Eftersom den är stor och billig. Så det här är en bra lång mening med en huvudsats här och en bisats här. Och vi har bisatsinledaren eftersom. Och jag berättade i förra videon också, om ni inte förstår bisatser kan ni gå till min kanal på YouTube och titta på en video här om bisatser. Här är bisatser, här är bisatser och här är bisatser. Så det är en bra mening för att jag använder också två adjektiv. Jag säger stor och jag säger billig. Så lite snabbt på engelska. This whole sentence is a good sentence because we have a huvudsats and a bisats. And we also have adjectives here. På arabiska, هذه الجملة منيحة لأن عندنا huvudsats och bisats. Och en صفتين مربوطة حاطيها. Och klädaffär betyder affär där vi köper kläder. Nästa mening. Den ligger i Malmö. Så först berättar vi vilken affär och vi berättar hur den ser ut. Den är stor och den är billig. Den är inte dyr. Och sen berättar vi vilken plats den ligger på. Den ligger i Malmö. Nästa mening. Jag går dit, så jag går till affären
en gång i veckan. Och här ser ni också att mina verb, de är i presens. Titta, min favoritaffär är klädaffären H&M. Och den ligger, det är presens, okej? Okay? Den ligger i Malmö och jag går, presens. Jag går dit en gång i veckan. När de har rea, så när H&M har rea, vad betyder rea? Ja, det betyder när kläderna är billiga. Köper jag många kläder? Den här meningen är bra, för vi börjar med den här bisatsinledaren när. När de har rea, köper jag många kläder. På engelska, when they have a sale, I buy a lot of clothes. På arabiska, men عندهم تخفيض اشتري انا كثير ملابس. Jag skickar också lite kläder till mina släktingar. Vad betyder skickar? Skickar till exempel, du kan säga jag skickar mail, jag skickar brev. Så jag ger. Jag skickar, och det är också verb i presens. Jag skickar också lite kläder till mina släktingar i mitt hemland en gång per år. Så här har jag två satsadverbial. Ordet också och lite. Till mina släktingar, som till exempel kusiner, morbror, farbror, faster, i mitt hemland en gång per år. Och den här, det är bara en huvudsats, en lång och bra huvudsats. Jag brukar köpa byxor. Här har jag hjälpverbet brukar, så är ofta. Och här har jag infinitivverbet köpa, som slutar på bokstaven A. Så det är inte presens, det är infinitiv, och det är okej. Okay. Jag brukar köpa byxor, klänningar, kjolar, tröjor, jackor, strumpor, skjortor, blusar, t-shirts, kepsar och solglasögon. Det här är en enkel mening, men den är också bra för att det inte bara presens. Här berättar jag i infinitiv. Okej. Okay. Jag brukar gå. Titta, infinitivverbet gå slutar inte på A, det slutar på Å. Men jag berättade innan att många infinitivverb slutar ofta på A. Men inte alla. Till exempel gå, eller få, eller bo, eller sy. Jag brukar gå med min syster, min man och mina kompisar dit. Men inte med mina barn, eftersom de springer. Oops, de springer i affären. Så den här är en bra mening, för att jag har hjälpverb, jag har infinitivverb, och jag säger infinitivverbet rätt. Jag säger gå. Och jag har min syster och min man och mina kompisar dit. Jag har också en bisats här med eftersom. Och den är i presens, springer. Okej, okay, lite snabbt på engelska. This is a good sentence because we have the helping verb and the infinitive. And then we have a bisats. So I usually go with my sister and my husband and my friends there. But not with my kids, because they run around in the shop.
فرابسك أنا عادة أروح مع أختي زوجي وأصدقائي لهناك، لكن ما أخذ أطفالي معايا لأن يركضون بالمحل. Och den här meningen är också bra för att vi har sats att verbial också. Ja, så nu berättade jag om min favoritaffär. Nu ska jag läsa den till er. Eller jag ska försöka berätta den som på talatestet. Okej, jag ska berätta om min favoritaffär. Min favoritaffär är klädaffären H&M eftersom den är stor och billig. Den ligger i Malmö. Jag går dit en gång i veckan. När de har rea köper jag många kläder. Jag skickar också lite kläder till mina släktingar i mitt hemland en gång per år. Jag brukar köpa byxor, klänningar, kjolar, tröjor, jackor, strumpor, skjortor, blusar, t-shirts, kepsar och solglasögon. Jag brukar gå med min syster, min man och mina kompisar dit, men inte med mina barn eftersom de springer i affären. Så det var för min favoritaffär. Vi ska titta på nästa här. Den är också kort. Så jag ska berätta om nästa fråga. Om vi tittar på frågan här. Berätta om din resa till Sverige. Okej, när reste du första gången till Sverige? Hur kände du dig? Mådde du bra? Mådde du dåligt? Reste du ensam? Åkte du med flyg eller båt eller taxi? Hur åkte du? Vilken plats i Sverige kom du till först? Okej, så vi ska berätta om när vi första gången kom till Sverige. Jag ska skriva här. Min första resa till Sverige. Okej. Förra året reste jag till Sverige. Och här måste vi prata i preteritum. För jag kom till Sverige förut. Inte presens, inte futurum. Det är preteritum innan. Så alla verb måste jag säga i preteritum. Reste. Så förra året reste jag till Sverige. Den här meningen är bra för att vi har omvänd ordföljd. Vi börjar med tid först. Tid först, inte subjekt först. Och det är alltid bra. Alltid bra med omvänd ordföljd. Okej. Jag var ledsen för att jag lämnade mitt hemland. Den här meningen är också mycket bra. Vi säger verbet var i preteritum. Ledsen. Vi har adjektivet ledsen, inte glad. Och sen har vi en bisatsinledare för att. Och här har vi bisatsen för att jag lämnade mitt hemland. Och det är mitt, det är inte min hemland, men mitt hemland för att det är ett. Hemland. Okej, lite snabbt på engelska. Last year I traveled to Sweden. So here all the verbs have to be in the past tense because it's when you came to Sweden and that's in the past. I was sad because I left my homeland. So this is a good sentence because we're using the word sad and we're using the bisats here.
Okej, på arabiska. السنة الماضية أنا سافرت إلى السويد وكنت حزينة لأن عفت أو تركت بلادي. فهاي جملة منيحة كثير لأن هنا دا نبدي بالوقت أول جملة، ما دا نبدي بالفاعل. وثاني جملة أيضا منيحة لأن عندنا بي ساتس فيها. أوكي، في فوت شتر ديت آر كريغ. Här är det okej att säga är, för att det är krig nu också. Det var krig och det är krig nu också. Så det är okej. Vad betyder krig? Ja, till exempel i Syrien med bomber och så. Okej, det är krig där. Så där betyder i mitt hemland. Så jag åkte till Sverige. Den här meningen är också bra. Jag berättar varför jag åkte till Sverige. För att det var krig. Okej? Okay? Och jag har en konjunktion så. Ordet så är konjunktion. Mm. Jag åkte taxi och flög hit sedan. Så först med taxi och sen med flygplan. Jag flyger nu och jag flög innan. Så flög är preteritum. Okej. Till Malmö anlände jag först. Här har vi plats. Vi börjar meningen med plats först. Till Malmö. Anlände. Vad betyder verbet anlände? Anlände betyder kom. Jag kom fram. På engelska I reached, på arabiska wasalet, anlände. Så till Malmö anlände jag först. Det var kallt i Sverige. Mm. Men jag var också glad för att jag träffade mina kompisar här. Den här meningen är bra. För att jag berättar att jag var glad, så det är mycket bra att använda adjektiv. Och jag har en konjunktion, men. Och jag har en bisats här, men. Förlåt, för att, en bisats. Mm. Och kom ihåg, glöm inte alla verb måste ni skriva i preteritum här. Okej. Okay. Men jag var också glad för att jag träffade mina kompisar här. De är snälla och hjälper mig med svenskan. Så här har vi snälla för att det är många kompisar. En snäll kompis, många snälla kompisar. Så det är plural här. Och den här är presens. Och det är okej för att de hjälpte mig innan och de hjälper mig nu och det är okej att skriva den i presens. Jag kom först utan min familj. Efter 3 år kom min fru med våra 3 barn. Okej, okay? Så här har vi efter 3 år. Vi börjar med tid först. Och sen verb i preteritum. Och sen subjekt min fru med våra 3 barn. På engelska. After 3 years, my wife and our 3 children came. På arabiska. بعد 3 سنين. جوي جتي زوجتي وأطفالنا الثلاثة. Okay. دم. Det betyder min familj. De älskar Sverige. Och de älskar det i presens och det är okej. Okay. De älskar Sverige eftersom det finns demokrati här. Den här meningen är bra för att vi har en bisats. Och vi använder ordet demokrati. Och jag berättade i en annan video att ni måste försöka säga lite svåra ord. Så till exempel ordet krig, det är ett bra ord. Ordet demokrati,
Det är bra ord. Lite svårare ord. Så nu ska jag läsa den här videon. Förlåt, den här texten. Okej. Förra året reste jag till Sverige. Jag var ledsen för att jag lämnade mitt hemland. Det är krig där, så jag åkte till Sverige. Jag åkte taxi och flög hit sedan. Till Malmö anlände jag först. Det var kallt i Sverige. Men jag var också glad för att jag träffade mina kompisar här. De är snälla och hjälper mig med svenskan. Jag kom först utan min familj. Efter 3 år kom min fru med våra 3 barn. De älskar Sverige eftersom det finns demokrati här. Så nu berättade jag om 2 frågor. Om min favoritaffär och min första resa till Sverige. Okej. Så nästa video ska jag fortsätta med att svara på andra frågor. Det finns många frågor kvar. Så fortsätt att titta på mig och ha en trevlig dag eller kväll. Och vi ses nästa gång. Tack så mycket. Hej då!